Hjärtligt välkomna! Hörrni. Avsnitt 264 av Sparpodden med mig Alexander Gustafsson. och Idag har jag en speciell gäst. Marcus Fridell. Välkommen! Tack så jättemycket! Kul att vara här. Marcus, du har skrivit en bok. Det stämmer. Bygg en förmögenhet. Investera i investmentbolag. Exakt. och eh, Jag kan väl säga att från början var titeln tvärtom. Då. Investera i investmentbolag och bygg en förmögenhet. Men förläggaren tyckte att eh, Lät lite mer sälja om man vände på det, så att det ja. gjorde man. Så själva huvudtemat ligger ju helt enkelt i, i undertiteln. Ja. Investmentbolag. Men eh, de kan då hjälpa en bygga en förmögenhet, är väl premissen antar jag? Exakt. Ja. På, på sikt, om Just man har tålamod. Det vi måste, vi måste sälja. Ja, det är, ju, det, är, det är ju så. Särskilt om man får, frågar förlaget. Men du Marcus, och vi ska komma in på investmentbolag. Det kommer vara det stora temat för mm. det här avsnittet. Kanske lite av ett väckelsemöte. Ja, men det vi kan två, bli så. Två frälsta investmentbolagsnördar. Verkligen. Och Min ambition är att vi ska kunna vrida och vända på det här konceptet och den här investeringstypen så mycket som möjligt för mm. er lyssnare. Men jag tänker att man vill ju som initialt och veta lite. Vem är Marcus Fridell? Ja, exakt. Jag, jag Som du sa, på investmentbolagsnörd, men kanske framförallt allt aktienörd i, i stora drag. Jag fick upp ögonen för aktier egentligen väldigt tidigt och har väl intresset till stor del hemifrån. Jag hade en pappa som var väldigt intresserad av aktier på, på hobbynivå i alla fall. Så det är därför jag fick från början upp ögonen för, för aktier. Just det. Lindköpingsbo. Eh, ja, exakt. Jag är uppvuxen eh, i en liten ja. ort som heter Vikingstad, som ligger utanför Linköping. Ah, okay. eh, så där, där bodde jag mina första 19 år och ja. det här, det här liksom, aktieintresset, eh, det gjorde att jag sökte ekonomi när jag skulle börja på gymnasiet och ja, så blev det naturligt att fortsätta med civilekonomprogrammet på högskolan. Eh, ja, och i den, I den riktningen har det gått och hela tiden mer och mer nischat mot, mot eh, ja, det som handlar om aktier helt enkelt. Grymt! Det är mycket bra väg. Men du, så här, skriva en bok, det får man inte för sig en eftermiddag bara tänka. och än mindre får det klart på den där eftermiddagen. Hur, hur kom du på idén och varför just investmentbolag som eh, huvudtema? Ja exakt. Nej, men jag, jag jobbade på Nordea i, i fem år ungefär. Egentligen, ja, jag började på deras traineeprogram och körde där i ett år eh, från Göteborg och sen flyttade jag till Stockholm och jobbade som aktiemäklare för privatpersoner på Nordea och därefter jobbade jag som aktieanalytiker. Men, men därefter, så, efter de fem åren, så kände jag att jag vill... prova att göra mina egna grejer. Så jag sa upp mig från Nordea Uh, primärt för att handla uh, aktier på egen, på egen hand. Helt enkelt. Uh, men då när man... När man inte primärt daytrada investmentbolag? In, utan, nej, exakt, nej. utan mer, gen, mer oh, generellt aktier. Ja. Uh, så so, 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 inte, inte bara investmentbolag. <laughs> bra. <laughs> det hade Kanske varit det så lite jobbigt lite tror snävt. jag. Ja, jag tror det. Ja. det de, de, de är inte så spännande. Det händer inte så mycket varje dag i de där bolagen. Nej. Men de är bra, bra vid tid. Ja. Uh, var var vi? <laughs> ja, jag menar, varför du började skriva uh, boken just det, då? Du sökte för att behandla? Ja uh, exakt, exakt. Men det är det, när, man, när man slutar vara anställd så jag tror jag man blir på något sätt lite mer entreprenöriell i, i huvudet och börjar bör få lite diverse galna idéer, uh. som typ att skriva en bok. Uh, så jag började skissa på den här idén egentligen i, jag tror det var i februari eller något sånt där. Uh, I, år, nu I år? 2018? Ja uh, uh, exakt. Men den publicerades ju i år. Ja, exakt. Den kom ut nu i september, tror jag. Var. Så, så det, ja, gick, det är allting gick i raketfart. Ja, men faktiskt. Men jag började skissa ja, men ja. Som sagt, under vintern någon gång. Och, ja. och, och liksom, ja, sen bestämde jag mig någonstans i mars för att skriva ut något som var tillräckligt bra för att skicka till, till bokförlagen. Ja. Så då, då fick jag upp kanske ja, men Typ 50 sidor eller något sånt där i ja. Word. Ja. I Word liksom. Och Det som inte var skrivet, det var, där hade jag punkter på vad det skulle, vad det skulle stå i grova drag. Så, så då, då fick jag in möten med olika förläggare, och, och varav Ekelid som var faktiskt de första som jag träffade fysiskt, då, och som jag sedan skrev boken för. De, de träffade jag där i, i april. Bara. Och, och då frågade han egentligen bara, men när kan den vara klar? Då? Kan den vara klar till midsommar? Vilket var i princip två månader då. Så då tänkte jag ju att det, är ju, det låter ju omöjligt. Men så svarade jag att ja, det är inga konstigheter. <laughs> <laughs> så, ja, då, var då, att... då var det bara att köra. Då satt jag, mycket... men du, det här visste jag... Det här är ju sjukt imponerande. Herregud vilken hastighet. Ja, men det, det gick fort. Ja. Men samtidigt visste jag ganska mycket i bakhuvudet vad jag ville ja. skriva. Och, ja, men sen tycker jag det är ganska kul också. Så jag satt långa <laughs> kvällar och Nätter blev faktiskt min bästa tid att skriva på. När, när ingen mejlar eller ingen smsar. Allt är bara stilla. Då är det ett bra tillfälle. Du är inte den första som säger det. Jag vet <laughs> många författare som just hittar den här kvällsnattetiden. Det tycks vara någon form av kreativ boost som uppstår där någonstans kring till 11 snåret och efter. Ja, men jag tror det. Jag tänkte att jag skulle sitta från 8-9 liksom på morgonen till ja. kvällen eller på eftermiddagen så som man brukar jobba, men så ja. blev det inte. utan Jag satt mer och kollade börsen och, så och ja. handlade lite på, på dagtid och sen blev det att jag gick och tränade och käkade och sen kom man igång med boken. Ja. Så det blev kväll och natt, nattetid mestadels. Men jag tänker att det måste varit en ganska intensiv resa att eh, verkställa det här. Dels har du sagt upp dig och nu behöver du liksom driva det projektet och handla vid sidan av. Eh, hur liksom får man balansen där? Hur hinner man med handeln också? Ja exakt, Nej, men det var, den har väl blivit lidande ja. på senare tid, får man erkänna. Absolut, men så länge man gör saker som är, som är roligt så, så är det bara Ja, då, är bara, då är det bara nice helt ja. enkelt. Men du, äh, jag ska säga, bra jobbat. Du har, du har ju fått boken. Jag har själv läst den. Jag tyckte ja, det är den det. var jättebra. Ja, kul. Uh, nu säger jag, jag är ju biased. Jag gillar ju investmentbolag ja, redan. Ja, exakt. Så det var en låg tröskel för mig att ja. uh, gilla innehållet. Ja. och, och den, den trenden tycker man ser överallt också. Det är fler och fler som börjar gilla investmentbolag. Eller det, hur? det är ganska Va? tacksamt. Alltså, trenden finns redan. där. Men Vad beror det på då? Ja, men jag, tror, jag tror det handlar om uh, jag tror det handlar om att det är liksom, man inser att det är ett väldigt enkelt sätt att få ett väldigt smart sparande. Mm. Det har varit mycket debatt de senaste fem åren, liksom, att det har gått mer från aktiv fondförvaltning till passiv fondförvaltning. Så det har varit lite två läger där. Liksom. Ja. Där tycker jag investmentbolag kommer in lite som, en, som ett tredje alternativ till en, typ, en form av passiv förvaltning. Och som ju dessutom har gått faktiskt sjukt mycket bättre än än båda de här formerna om man tittar 15 år bakåt i tiden. Ja. Ja, men För aktiv passiv, det är ju liksom om det är nu är en förvaltare som sitter där och aktivt gör ett jobb och haken med det där är att det kostar mer. Ja. Men investmentbolag har ju ofta en ganska låg förvaltningsavgift, vilket då är i att jämföra med passiva fonder. Men man kan ju se dem som aktiva för de har ju ofta en familj och har ju anställda i bolaget som faktiskt jobbar för dem. Ja, Det är en jättebra poäng. Alltså, investmentbolag är ju på något sätt att få aktiv ja. förvaltning, alltså riktig aktiv förvaltning till en extremt låg kostnad. Kollar man på kostnadssidan så har ju typ eh, Latour, de har ju allra lägst förvaltningskostnader, den är på 0,04 procent. Så ja, Det är ju så nära en gratisfond man kan komma. Det där kommer inte påverka avkastningen, alltså kostnaden i sig. Men då mäter du hur mycket kostnader bolaget har i förhållande till hur mycket kapital totalt sett? Ja, exakt. E egentligen investeringsbolagen mäter det där själva. Men, det. men det, det, det stämmer. Det är, liksom, men det, och det är ju att jämföra med förvaltningsavgifter. Ja, mer eller mindre. ja men exakt. Och liksom Allting kostar ju. Det kostar såklart någonting att driva ett investeringsbolag. Mm. Så de stora grejerna där är väl egentligen personalkostnader, lite styrelsearvoden och man har en lokal som man ska sitta i. Ja. Ja, men lite anställda analytiker. Men Latour är ju rekordbilliga. Ja exakt. Det långt ifrån alla som är så billiga. Ja, verkligen. 0,05% är överlägset. Ja. Verkligen. Tar man ett mindre som typ Svolder, ja. där man ännu inte har lika stort AUM, eller kapital som man förvaltar. Då blir ju kostnaderna högre i relation till det. Ja, verkligen. Och Svolder är väl de som ligger Egentligen högst, det är tio stycken bolag som jag skriver framförallt allt om i den här boken. Ja. Och Svolder ligger allra högst av dem och det är ungefär en procent. Men då är det liksom Det är också Svold som att jämföra med en aktiv förvaltad fond. Ja exakt. Och i Svolders fall kan man jämföra med en småbolagsfond egentligen, för att de, de äger väldigt mycket små, småbolag. Och småbolagsfonder är väl ofta liksom ytterligare lite dyrare än, än en en stor, storbolagsfonder. ja, ja, ja och Definitivt högre än en procent. Så där kan man väl säga att det är ett väldigt bra substitut till att köpa en, en, aktie, eller en småbolagsfond. Egentligen. Ja. Men de stora bolagen, liksom Investor, Industrivärden och de här, de ligger ju runt 0,1 i förvaltningskostnad. Så går man på de stora så då får man ju en förvaltning som är inte gratis, men, ja, men så, nära, så nära gratis man kan komma. Mm. Och en bra genomskärning av svenska börsen. Det är ju som ett indexsparande. Lite bättre. kanske? Ja, verkligen. Alltså väljer man ut tio stycken investmentbolag och kanske lägger lite större vikt i de stora bolagen, då får man ju något som ligger ganska nära index. Och Förhoppningsvis så skapar man bort lite av det som är riktigt dålig kvalitet, för det skulle förmodligen de här familjerna aldrig köpa. Eller förmodligen i lite mindre utsträckning i alla fall, tror jag. Ja. Och Det kan nog förklara lite varför de har lyckats så bra. Historiskt också. Ja, men sen har ju de, och Det jag gillar med investmentbolag är ju den att de har ju verkligen på riktigt ett aktivt ägande. Absolut. De i bolagen. Ja. Sen, man kan ju argumentera för att en del skräpbolag eh, kanske landar i portföljen då. Ja. Ett Ericsson går ju att argumentera både för och emot ja. i, ett invest, i en investorportfölj. Ja. Ja, men i och med att Investor har så stort grepp gör att de kan vara väldigt drivande i hur bolaget utvecklas. Kapa av verksamheter eller städa upp. Om man nu känner att det inte är tillräckligt bra. Exakt. Det blir, det blir verkligen aktivt ägande på riktigt. Ja, definitivt. Och liksom fondbolagen sitter ju ofta i äh, valberedningarna ja. och så hjälper till att ta fram, ta fram styrelsen. Men, men som du säger, det här är ju, det här är ju riktig ja, aktiv förvaltning. Det är sällan mer än så. Det är, det är ja. sällan de faktiskt själva sätter sig eller än mindre bistår med nätverk för ja. att hjälpa bolaget. Ja, verkligen. Ja, men det, det, det är en bra poäng och ja. en jätteviktig anledning till att man ska... Ja, eller varför man, man vill äga investmentbolag. Men en sak som jag har funderat över, för det är ju verkligen så här att intresset för investmentbolag är väldigt högt och det har varit det under en längre tid. Jag undrar så här, någonstans, om vi kan... Kan det byggas en bubbla? Kan det bli för högt intresse bland alldeles för många? Eller är det så fantastiskt som Många, mig inklusive, mm. vill påstå att det är. Mm. Ja, Reflekterar men, du någonting över det? Ja, absolut. Men, eller, det är klart att det skulle kunna men det, det ligger nog väldigt långt fram i så fall. Mm. Just när man investerar i investmentbolag så tittar man mycket på substansrabatterna och då har man ju ja, rabatt på nästan alla investmentbolag. Då. Jag tror det är Latour och Öresund som just nu handlas till Och Lite snabbt, bara, rabatt innebär ju att priset är lägre än substansvärdet, alltså ja. värdet på de underliggande ja. tillgångarna. Ja, exakt. Så jag menar så länge man köper investmentbolagen till rabatt och just nu alltså Investor handlar över 20 rabatt. Många av de andra ligger runt 10-15 rabatt i alla fall. Då, då tycker jag det är svårt att se att man skulle kunna kalla det för en bubbla. Ja, men men, men visst, är... men, tänk, säg att man skulle komma till en nivå där... Tänk dig att vi skulle komma till en där alla investmentbolag handlas utan rabatt. Kanske utan premie men även utan rabatt. Ja. Skulle du vilja äga investmentbolag då? Nej, det är inte, jag personligen, kanske om det inte är en premie. Ja, ja, jag uh, håller med. Men haken är ju den att du får ju hela paketet, även de mindre intressanta innehaven. I ja, ja. Så det är därför man gärna vill ha en liten rabatt för att man, man uh, blir påtvingad ett, en helhetslösning. Ja exakt. Men för liksom, Skulle de inte handlas till någon rabatt eller någon premie, då handlas de egentligen som en, som en fond handlas. Då handlar man ju alltid om ja. till fullpris som man säger. Och det är bättre då... att köpa underliggande? Ja, ja det, skulle kunna göra. det skulle man kunna göra. Ja. Men liksom handlas de fortfarande utan premie så kan jag ändå tycka att det är schysst att man får den här aktiva förvaltningen eh, alltså med sig. Ja. Eh, men, men skulle man komma till en nivå där allting handlas med premie, då kan man nog börja snacka om, om att det är en bubbla. Då kanske intresset skulle det blivit för stort. Men det, det ligger nog väldigt långt fram. Men det, det är värt att hålla i bakhuvudet i alla fall. Ja, men framförallt om när någonting där. är populärt. Uh, och Sen kan man ju argumentera för att rabatten kanske är mindre idag än vad den har varit tidigare. Ja, ja. Men det är fortfarande en rabatt. Ja. Så att jag tror att vi kan konstatera att idag är det åtminstone ingen bubbla. Nej, nej det, det skriver jag under på. <laughs> Definitivt. Men du, jag noterade där när jag nämnde att man skulle kunna köpa underliggande tillgångar. Det är ofta en sån kritik som man kastar på investmentbolagen. Varför äga ett Svolder, till exempel, när du kan köpa alla underliggande tillgångar? Mm, ja nu har ju Svolde för förvisso en liten rabatt. Nu, senast jag kollade i alla fall. Nu, ja, typ, jag tror den är typ. typ 10%, 10 okay, eller är, är det ganska där. bra då. Ja. De tenderar ju att öka i börsnedgångar. Ja. Så, så, som som var slutet där. jag vet Svolder hade bara 3-4% för ett tag sedan. Men nu, nu tror jag, senast jag kollade var den uppe i 10% eller något sånt. Där. Men, men vad är din känsla där i alla fall? När det kommer till att välja antingen äga investmentbolaget eller köpa underliggande tillgångar. Varför behöver man ändå äga investmentbolaget. Det tycker jag, liksom, Framförallt tack vare rabatten. Mm. Eh, som gör, men om den försvann då? Ja, om rabatten försvann? Ja, men, om det var på, på substansvärdet? Ja, ja men om det är på substansvärdet då, då försvinner en del av poängen. För rabatten är en stor del av anledningen till att det är schysst <gör> med investmentbolag och säkert varför de också kan överprestera historiskt. Mm. Uh, men visst skulle, skulle den försvinna. Skulle den försvinna helt? Ja, kanske att man skulle. Ja, har, du har du bättre känsla än liksom Svolders ledning för att välja rätt av de här bolagen? Ja, men då ska man välja själv. Liksom. Men tror man att de väljer bättre, då är det bättre att köpa hela, ja. hela paketet. Så, så försöker jag tänka kring det i alla fall. Och många gånger så. Jag brukar faktiskt, när jag är ute och kör föreläsningar, brukar jag vara lite raljant så här, och fråga liksom, bara, hur, hur många känner till Ja, typ familjen Wallenberg, då räcker ju alla upp mm. handen. och Sen ställer jag följdfrågan då. Att vilka tycker att man själv är bättre investerare än familjen Wallenberg? Hand upp, och då är det ju ingen som vågar räcka upp handen. <laughs> Så det säger någonting om att äh, äh, ja, man, har, man tror förmodligen att de här människorna är bättre förvaltare än vad, än vad du och jag är, eller mm. vad, vad gemene man är. Nej, tala för dig så... själv nu. <laughs> Exakt. Ja, Nej, men så är det. det är därför jag också väljer dem, uh, för de är verkligen duktiga. Uh, och det är alltid från en Wallenberg eller till uh, de mindre bolagen också. Och ett, En Wallenberg med ett Investor, de har ju funnits i över hundra år och har gjort det här i över hundra år. Uh, mm. Och Då ökar ju det i alla fall mitt förtroende av att de har nog ganska bra koll på vad de gör och bör nog kunna överleva ett gäng år till. Mm. Men jag är också så såhär, om nu rabatten skulle försvinna, så att den handlas till substans. Jag skulle nog ändå vilja säga att det är värt att äga investmentbolagen mm. för du får den där förvaltningen. Sen kan ju de göra saker som man själv inte kan göra. De kan ja. ju vara med i olika typer av företagshändelser. Mm. I börsintroduktioner som en vanlig privatinvesterare inte kan komma åt. Mm. Eller vara ankarinvesterare i andra typer av emissioner. Ja, verkligen. Där finns det ju lite extra pengar att tjäna och det vet jag att en del av investmentbolagen har varit aktiva att göra. Ja, verkligen. Jag har sett flera exempel bara nu. Det finns någon emission ute just nu som jag vet att Öresund går ja. in som garanti och Bure Wolder har varit aktiva i flera av de här senaste noteringarna också. Och Så. Där, de får ju en ersättning av bolagen som de går in och garanterar en emission. Ja, Så där får ju ja i vissa fall. Jag vet, det, det kan väl diffa lite där. Men, men, högst roligt, men det finns ja. ju så, någonting. Något incitament har de ju oftast. Ja, verkligen. Och framförallt ser de en uppsida. Ofta öppnar ju axeln upp första dagen. Så ja. De får ju upps där oavsett. Ja. Men det jag tänkte komma in på var ju också att de har ju vissa skattefördelar som ett investmentbolag. Mm. Eh, det kan ju vara bra att känna till som investerare att ett investmentbolag har ju Enkelt förklarat en schablonbeskattning, lite som vårt investeringssparkonto. Som ja, man har som privatinvesterare. Ja, exakt. Och att om de nu skiftar ut en utdelning så kan de ju faktiskt sänka sin skattekostnad. Mm. Så Det är också en fördel att ha i beaktande. De kan ju vara helt skatteneutrala och många har ju det. Öresund bland annat har ju det till och med som målsättning i utdelning att dela ut så mycket så att de blir skatteneutrala. Ja, ja. Exakt. Och sen, ja, man kan ju argumentera för att skatt är bra och dåligt och så, vidare och så vidare. Men man vill inte betala mer skatt än vad man behöver. och Nej. Då är det också för mig som investerare ett effektivt sätt att förvalta mina pengar. Eller det är så jag ser på det i alla fall. Ja, ja men ver du, ver vet, vi, ja, verkligen. Ja, men jag tycker hela den här... Liksom, om, om de skulle betala en vanlig bolagsskatt, det vore på något sätt orimligt. för att alla, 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 deras, exakt, alla deras underliggande bolag betalar sina skatter. Så jag tycker det är riktigt det är känns väldigt, väldigt fair att det, att det funkar, funkar som det gör. Ja. Ehm, och, ja, det, det är väl, jag, lägger inte så mycket, jag, jag har inte lagt så mycket vikt vid den grejen. Liksom. Men, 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 det, men Det kan vara kul att känna det, till. Ja, exakt. En som investerar. Ja, framförallt kan man väl koppla ihop det med att det kanske är, att vi har den regeln i Sverige kanske gör att vi har bra tillgång till investmentbolag här. Ja. Vi har ju utifrån hur litet land vi har ju väldigt mycket investmentbolag man kan investera i. Men du, om man ska vara lite kritisk då. Vad finns det för direkta nackdelar med investmentbolag? Ja, men det är just det här som vi snackade om förut. Alltså, när det kommer riktiga börsnedgångar mm. då tenderar ju rabatterna att öka. Och För dig som investerare betyder det då att Ja, dubbelsmäll. Exakt, riktig dubbelsmäll. Alltså, ett, värdet på alla portföljtillgångar minskar i värde och nummer två, rabatten ökar, vilket också betyder ytterligare kursnedgång. Ja. Så, så kommer en riktig smäll, då kommer investmentbolagen att förmodligen, då, om historien ska uppleva sig, gå sämre än index. Så det får man vara beredd på. Tolkar jag det rätt i form av att priset på investmentbolaget ofta faller mer ja. än vad de underliggande tillgångarna? Ja, det, det stämmer. Så, att, så att Det tycker jag är den största nackdelen. Jag, jag har ju skrivit ett litet avsnitt i boken som heter just nackdelar. Och Det här, det här, det här är vad jag ser som den absolut största nackdelen. Så pratar man i termer av risk så kan man ju prata om att uh, ja, volatiliteten kanske är lite högre. Då. Ja, uh, ja det, det, går, det går nog... Uh, men det är, ju, och det är bra att känna till. Sen är det ju så här, som investerare är det ju svårt att då. Hur ska man använda det? Ett sätt är ju att kolla på historiska substansrabatten. Mm. Är den nu då väldigt liten jämfört med vad den varit tidigare? Ja, då är ju prisnivån på en generellt sett högre nivå än vad den varit tidigare. Ja. Och då kanske det finns en ökad risk för att nu kan det snart bli ett kursras. Mm. Jag personligen, jag resonerar inte så jättemycket så, utan jag tänker mer att om det nu faller Ja, men då, då ser jag det som ett tillfälle att öka på. Jag har ju en extremt långsiktig syn på de investmentbolag jag äger. Mm. Eh, för jag tror på dem på lång sikt och historiskt sett har de lyckats överprestera börsen. Men om det blir en svacka, då tänker jag att det är lika bra att öka på. vatten är Ja, men, är höger. Ja, men det, tror jag, det tror jag är helt rätt tänkt. Så du, du tänker framförallt att du vill ta rygg på de här liksom smarta investeringarna, exakt. investerarna? Exakt. Exakt. Kan man det Kan man försöka undvika och hänga med i nedgången? Det är lika svårt som att försöka generellt försöka undvika börsnedgångar. Det är nog inte jag någon expert på. Det finns de som är Jag hade svaret Jag vill Ge mig den heliga kravlan. Man kan ju följa på Sharewill. Min portfölj. Jag har ju i princip bara investmentbolag. Det går lite svajigt nu. Senaste året. Vilka, vilka har du i portföljen? där Jag då? kör de flesta och sen så kör jag det lika viktat. Ja. Uh, så jag, jag har alla de större. Investor, Industrivärden, mm. Kinnevik. Uh, Lator har jag nog kanske. Jag kanske sålde av dem m, i och med att de handlas på en premie. Uh, jag har nog fortfarande kvar en liten del av det. Mm. Sen så har jag en del av uh, de lite mindre. Uh, Svolder har jag bland annat. Öresund har jag inte just nu. Jag har haft dem tidigare. Mm. Uh, sen har jag även Vostok och då har jag både de här jättelilla Vostok uh, New Finance och Emerging ja, new, new Ventures, new Ventures och och Emerging vi. Finance. Emerging Finance. Ja, men de kan spänna, De har mycket små onoterade bolag i sig. Ja, men väldigt mycket östeuropeiskt, uh, Ja, exakt. Ja, verkligen. Ja, men det, det låter som att vi tänker generellt likadant. För du sa att du sålde vår för att den behandlas på premie. Ja, ah, Öresund. Öresund var det. Ja. Ah. Jag, jag kan eh, missminna mig. Jag, som ah. sagt, jag har en sjukt långsiktig syn, så jag bevakar ah. inte bevaka ah. den här portföljen varje dag. Exakt. Det Det vill man ofta kommentera på Sharewill, att eh, nu går det ner och att jag bör bevaka det där varje dag. Ja, ah, exakt. Men då måste man påminna sig. Långsiktighet. Ah. Ah, verkligen. Ja, verkligen. Jag, jag, jag är på samma spår. Där. Liksom handlas någonting till kraftig premie, då tycker jag då är det lite svårt att motivera ja. att äga det. Då, då säljer jag och försöker köpa tillbaka den på, utan premie helt enkelt. Eller till och med till rabatt kanske. Men ta ett Öresund. En Mats Kviberg. Ja. Han har ju varit sjukt duktig ja. historiskt. Men vill ju ändå inte ta rygg. Man kan ju argumentera för att den bör handlas på premie för han är så sjukt duktig. Ja. ja exakt. Jo, absolut. Alltså, det, det kanske är värt det. Vem, vem vet. Men, ja. men liksom, jag brukar titta på lite olika Faktorer, men dels liksom rabatten eller premien. Det, det är en jäkligt viktig eh, ingrediens när man, när man ska välja investmentbolag. För förvaltningskostnader som vi snackade om tidigare också en, en viktig poäng. Och sen den tredje, vad man har för portföljsammansättning sammansättning såklart. Och Det är klart, kan Kviberg och Öresund göra den portföljsammansättningen väldigt, väldigt mycket mer effektivt även i framtiden, ja, då, då är det kanske värt det. Ja. Men, men helst vill jag... Ja, kan man få liksom alla delar där, att man får en bra portfölj och en bra förvaltare till en låg kostnad och till en, dessutom till en rabatt, då har man ju alla checkat av alla. Ja. Så, så välj hellre det säkra för det ja, osäkra? Ja, ja men lite så. Sen tror jag säkert att Sund kommer göra fortsatt jättebra investeringar framåt också. Men Det finns ju en innebyggd risk i form av att det hänger, det bär och brister lite med honom. Nej, det gör ju inte det. finns ju ett team bakom och mm. det är ju en hel förvalt, förvaltningsorganisation. Men han, ja. det är ju hans näsa för affärer som har varit väldigt avgörande. Ja exakt. exakt. Och det där, det där är väl intressant i alla in investmentbolag Hur man har löst successionen helt enkelt. Um, om man kollar på Lundberg till exempel. Han har ju börjat involvera sina båda döttrar sedan ganska lång tid ja. tillbaka. Därför känns det som att det finns en ganska tydlig... Ja, ty, tydlig ty, ja, exakt, Men du, det är här är ju riktigt intressant. för Investor med Wallenberg, de har ju gjort det briljant. Mm. Det är ju till och med liksom världskänt att det är så här, femte generationen nu. Eh, det är ganska ovanligt att man kan ha så många generationer som tar över. Nu har ju de lyckats baka in det i stiftelser som gör att ingen enskild generation kan riktigt plocka ut pengarna. De är egentligen ja. inte så rika som de framstår som. För att allt stiftel, är bundet i stiftelser. Ja, För tar man istället ett Kinnevik. Där håller det ju på att ske en succession. Ja. Men, och nu, så här, nu spekulerar jag lite här. Men det har ju börjat säljas lite från ägarfamiljen. Mm. Och det är lite otydligt vad ägarna vill just nu. Ja exakt. Och det, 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 vad familjen vill. Ja. bakom. Ja, och det är ju en jätteosäkerhet. Och, någonstans så kan jag förstå Kristina som är eh, hon är inte ens på ordförandeposten längre. Nej, hon, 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 hon lämnar ja. den. Ja, Exakt. Vilket det är ytterligare tecken ja. på att man kanske vill dra ner engagemanget. Ja. Och Jag kan fatta det. Du föds in i det, nästan mer eller mindre påtvingas den rollen. Ja. Och jag menar, det är ingen som vill bli påtvingad en, ett liv, utan man vill väl själv välja det. Typ. Ja, verkligen. Så jag har full respekt för att man vill utvärdera. Är det här mitt life call? att hålla på och driva det här investmentbolaget som min far och far dessförinnan gjorde, mm. eller vill jag hitta på något annat? Mm. Ja men Exakt, och det, det där är väl samma sak som för alla familjeföretagare, ja. eller samma dilemma som, som de alltid ställs inför. Um, men stiftelsestrukturen tycks ju vara ett relativt vinnande koncept. Ja, verkligen. Så man håller familjedynastin, ja. imperiet, ja. levande. Ja, men förmodligen. Det, det är säkert en det funkar funkat i 100 år i alla fall. Det kommer säkert funka i, ja. i 100 år till för, för Investor. Har du startat den stiftelsen? Nej, ja, jag har inte gjort som, det. in från böckerna? <laughs> exakt. De, det Tips till en, dig. Ja, exakt. Det får, ja. Bli en, får bli en sån. Tar du, tar du halva rollen? Du menar att jag får vara med och förvalta? Ja. Kanske? ja. ja men du, det här låter här som en riktig framgångssaga. Ska vi ja. bara köpa investmentbolag i den där ja, stiftelsen? Ja, vi kör din Shareville-portfölj. Alltså. Har så den har varit lite, jag får ju ärligt säga att den har varit lite halvtaskig det senaste året. Ja, men senaste året har ju börsen varit mm. svag och då får man den här effekten. Att då går investmentbolagen oftast lite sämre. Men hur, hur länge har du haft portföljen då? Eh, jag tror att man kan se... På det kontot kan man nog se tre, fyra år. Ja. Fem år för då, måste det gått, då måste det ha gått bra. Ja, då har det gått mycket ja. för Det som är intressant, jag kollar ju i... I boken så hänvisar jag till en studie från Uppsala universitet. Det är en kandidatuppsats därifrån. Då tittar man på 15 år bakåt i tiden hur de svenska investmentbolagen har gått jämfört med fonder. Både jämfört med indexfonder och aktivt förvaltade fonder. Nu har jag inte siffran exakt i huvudet, men fonderna har gett så är typ 200 procent tror jag ja. och investmentbolagen har gett ungefär 700 procent. Så, så de har ju varit helt överlägsna historiskt ja. och det är det som, är, som gör det här intressant på något sätt. Kan man då dessutom motivera varför de går bättre. Och, ja, substansrabatten, låga förvaltningskassan och så vidare och det här aktiva ägarna, att Det kan ju motivera det här på ett väldigt, väldigt bra sätt och blickar man 15 år framåt till den så skulle jag gissa alla dagar i veckan att de kommer slå fonderna igen. Liksom. Så, ja, men det är det, någonstans det som gör det intressant. Inbyggt i strukturen. Uh, och Det är därför vi också äger. Ja, det är därför jag tror sig. på din Shareville-portfölj. Ja. Skönt <laughs> att höra. Jag tror också på den. Ja. Men du, jag tänkte också, det har varit kul att diskutera med dig lite belåning i investmentbolagen. För den är lite delade meningar om även investmentbolagen bör belåna sig. Ja. Okay, vi kan konstatera att de har en duktig track record. De är duktiga på att förvalta. Uh, och har en låg skattenivå i bolaget. Ja. Är det inte värt då att plocka på lite belåning? Öka på slutliga avkastningen? Mm. Industrivärden är ju ett sånt mm. bolag som brukar jobba lite med belåning. Ja, jag tror de varierar över tiden mellan 5 till 15 procent ja. belåning. Ja. Uh, jag personligen är någonstans... Jag tycker ju belåning är bra i måttlig nivå. Mm. Så att så länge de håller på upp till max kanske 15 procent. Uh, mer än så, då börjar det bli lite för hög risk i bolaget hellre att jag personligen då belåna mig. Ja. Men grejen är att jag kanske inte alltid kan få lika bra lånevillkor som förmodligen ett miljardbolag kan få. Ja, exakt. De lånar ju till 0% procent i stort sett. Det ja. är ju nästan på bolånen också numera, men, men man får betala någon, någon procent i alla ja. fall. Eller lite till. Men de har ju verkligen eller kan ofta få ganska bra låneförmåner. Verkligen. Men det, men det är lite delade meningar. En del investmentbolag vill inte alls jobba med belåning, eh, medan en del är lite mer frikostiga med det. Vad, vad är din känsla? Ja, men jag tycker, alltså, tittar man på de här svenska investmentbolagen så är det väldigt konservativt. Ja. Det är väldigt lite belåning i dem generellt, vilket väl på något sätt är rimligt, framförallt med tanke på att i regel har ju alla underliggande bolag belåning i sig. Ja. Så, så det är väl där egentligen de stora lånemassorna finns. då. Så det kan ju bli riktigt. Jag tror jag skrev i boken en riktigt giftig cocktail om man har högbelånade bolag och sen har man ett moderbolag eller ett investmentbolag då, som Belånas. också har belåning för att kunna äga de här belånade bolagen. Det kan, bli jätte, ja, det kan ja. göra jätteont. Och, och <laughs> om jag då det... personligen har en liten belåning också. Ja, för I din portfölj och på din lägenhet och så vidare. Det, det blir väldigt mycket lån ja. till slut. Så det är, ja, är nog sunt, sunt att man har en väldigt uh, låg belåning. Men som du säger, kan de låna till typ 0 0,1 eller 0,2 procent, då är det ju egentligen bättre att de gör än att vi sitter med, med bolån i någon, ja. i någon mening. Så, så. Den är bra att tänka på. Underliggande aktierna de äger, ja. är de högt belånade så kan ju det bli ganska farligt. Ja. Framförallt i sådana här tider när det är lite med svajigt. Kanske en lite negativ utblick på börsen. Lån är ju sällan trevligt att inneha under tider av negativ börsutveckling. Ja, ja exakt, men, men låg belåning generellt i de här bolagen. Som ja. sagt, Industrivärden är de som har haft klart mest. Jag tror de låg på 10 procent ungefär när jag skrev eh, boken. Men Nu är ju Lundberg ordförande i Industrivärden sedan några år tillbaka och han har ju en väldigt konservativ syn generellt på investeringar och även på belåning. Så det kom ut här bara häromdagen att de säljer Ica, Ica ja. förmodligen. Då. Så förmodligen för att dra ner belåningen och det skulle ju verkligen vara ett steg i, i Lundbergs tecken, om man får säga så. Men du, om vi får spekulera lite. Lundberg, ordförandepost i Industrivärden. Ordförandepost Lundberg. Ja. Ser vi någon merge mellan de här två investmentbolagen ja, i framtiden? Ja, men ja, Han kanske. Han sitter ju tvärt att säga. nej. Ja, det är, det, är klart. det är klart. Men han kan ju inte heller säga att ah, det är klart. Det <laughs> Jag ska köpa tre. upp. Det är inte så ofta man hör det, det <laughs> i något sammanhang. Men det är lite absolut. lustigt. Alltså att han, eh, Lundbergsföretagen mm. skulle man ju kunna klassa som ett investmentbolag, eller det är ju det. Sen är ju hälften av substanset fastighet. Men där äger man ju en stor kaka i industrivärlden. Ja. Och Sen Exakt. sitter han ju då själv i ordförandeposten i Industrivärden. Exakt och de får ju, är det familjen Lundberg, eller Lena bolagen, får ju väldigt mycket utdelningar varje år. Ja. Och I regel så använder de ju dem för att köpa upp nya aktier i Handelsbanken, Skanska och så vidare. Och Då kan man ju tänka sig att ja, men varför ska de, varför de inte lika gärna köpa industrivärden aktier och få det, det som de ändå köper fast, fast till rabatt. Så jag skulle gissa att om man får spekulera så skulle Nej, jag gissa, skulle jag gissa att, att Lundberg kommer fortsätta att öka sitt ägande i, i industrivärlden ja. ytterligare. Och och sen och sen se. ja, exakt, Det alltså, blir en sammanslagning. Ja exakt. Alltså, han har ju gnagt upp sitt ägande sakta men säkert. Och, det, det är klart det tar, det tar sin tid. Det är ett, stort, det är ett väldigt stort bolag. Uh, väldigt många uh, miljarder uh, handlar om uh, att uh, köpa. Exakt. Det gör man ja, inte med veckopeng bara där. Ja uh, exakt. Men slår man ihop dem, man kanske kan få lite synergier i organisationerna, så kan den här låga förvaltningskostnaden bli ytterligare lite uh, lägre. Uh. Men uh, det finns säkert uh, massor av svåra knutar att lösa för att, för att det skulle bli verklighet. Men på, på sikt, varför inte? Men det är alltid lite eller så här lustigt när man ser, för det känns ganska uppenbart att det någonstans är en plan. Eller jag ser det varför det inte skulle vara en plan. Men han kan inte heller erkänna det, för det skulle kunna göra kursrusningar i ena bolaget eller andra, vilket kan sätta lite käppar i hjulen. Ja. Därför får man bara som en konservativ general köra på, köpa upp lite successivt och sen när det finns så pass mycket inflytande att det går att göra någonting, då kan han först slå till. Mm. Mm. Men jag tycker det är ganska imponerande. För det känns som en någonstans gemensam nämnare på de flesta av de här investmentbolagsfamiljerna. Deras konservativa, duktiga förmåga på att bara hålla sig till planen över tiden. De kör på. Fredrik Lundberg han har gjort det sedan 90-talet och är liksom successivt duktig och lyckas få en bra avkastning. Och Det finns många fler. Mälke mm. Körling gjorde en fantastisk resa ja. på börsen ja. och är tyvärr numera då avnoterat. Ja. Eh, Och Det finns många, många fler som ja. exempel. Wallenbergarna också. Ja. Gustav Douglas kanske är Douglas, ja, ja. i Latour. Eh, Han har snittat över 20 procent i avkastning sedan 80-talet. 80 det är, det är inte många som kan stoltsera med. Det, det har blivit väldigt mycket pengar. Latour har ja. blivit ett av, de, faktiskt ett av de största investmentbolagen på Stockholmsbörsen och Gustav Douglas själv med familj äger ju. Jag tror det är, ja men det är en, en jättemajoritet, alltså om det är 80, 70 eller 80 procent. Eller något sånt där. Ja, det är ja. verkligen imponerande resultat. Ja, <laughs> I, I linje med den buffet. För det är också, om ja. man pratar om investmentbolag så blickar man ju väldigt ofta på ett Berkshire Hathaway. Ja. Uh, och jag tänkte bara kolla så här. Investmentbolag. För mig känns det väldigt svenskt. Ja. Uh, men det finns ju liknande typer av bolag utomlands. Eller vad är din uppfattning? Ja, ja men verkligen. Det här är kanske det, det van, den vanligaste återkopplingen jag har fått uh, efter att jag skrev den här boken. Uh, många verkar vara väldigt intresserade av uh, att läsa mer om utländska investmentbolag. Uh, så liksom parallellt med den här trenden att fler och fler äger investmentbolag, så finns det också en trend bland sparare, som ni säkert märker, här på Nordnet, att man gillar också att köpa utländska aktier. Absolut. Det, det är extremt mycket vanligare än för bara tio år sedan. Ja, men Det är mycket billigare och enklare idag att komma åt utländska aktier. Ja, ja exakt. Och därmed också ja, verkar finnas ett intresse för utländska investmentbolag. Och det finns faktiskt, som du säger, vi, eller, vi är bortskämda med att ha mycket investmentbolag här i Sverige, mm. men det finns faktiskt i i flera olika länder nere i Europa. I Italien exempelvis finns det ett bolag som heter Exor, som är den gamla Fiat-ägarfamiljen, som driver det här i femte generationen nu och äger liksom Juventus och jag tror Ferrari också nu. Och är det där en verkligen lönsamma, lönsamma, lönsamma <laughs> bolag? <Där har> jag. <laughs> ja, men de har gjort det jättebra. Ah, okay. ah. alltså, de, har, de har jättebra historik. Ah. Så, så där har man också det här med stark ägarfamilj och, en bra, bra långsiktig förvaltning. Så det där finns på olika håll. Berkshire, Berkshire Hathaway som du nämner. Han är väl den som man oftast refererar till och som har haft en så, så det, där, det, där, det där tror jag också kan vara ett intresse som kommer växa bland svenska sparare. Ja, och det är ytterligare ett sätt att få en bra riskspridning ja, genom att äga utländska. För ja. De flesta svenska investmentbolagen har ju väldigt hög exponering mot Sverige. ja Sen kan man ju argumentera för att Investor med deras underliggande innehav har ju försäljning globalt, mm. men de är ändå väldigt exponerade mot Sverige. Ja exakt. Så de kommer ju någonstans stiga och falla med svenska börsen i ganska hög korrelation. Så ja, vill man nu ja, ha verkligen. lite mer diversifiering så gör man ju rätt i att blicka utomlands. Ja, ja men verkligen. Och då, Jag tror det finns jättemycket intressanta alternativ. Då. Jag har inte kollat jätte... Du på den här. Ja, men det, det är inte omöjligt. Jag sneglar faktiskt lite på, på det just nu. Jag nämner ju slutet av den här boken. Uh, bara nämner några Jag skriver ja. lite grann om utländska investmentbolag. Till exempel Aker i Norge och lite kort om Berkshire Hathaway. Ja. Um, men sen bara listar jag också. några facts är Ja, exakt. Så jag listar, listar en del som man kan investera i. Och, ja. Ja, det, det där kan nog vara jätteintressant att gräva ännu mer i. Men Markus du har ju en hel månad kvar på 2018. Du hinner väl under december Jag, jag trycker en ut bok? den där, ja. absolut. <laughs> ja, men vi får se. Jag tror att det är många med mig inklusive som skulle uppskatta en sån uppföljare. Ja. ja, men vi får se vad, vad, vad man ska hitta på. Härnäst. Vad framtiden bjuder på. <laughs> Exakt. Men du, jag tänkte också, jag skulle gärna vilja prata om onoterade eller noterade innehav. För ja. En del investmentbolag är ju väldigt renodlade. Kör bara noterade tillgångar. Ja. Ja. Och Andra är lite mer blandade. Och sen finns det ju en sån som Ratos som bara har onoterat. Ja. kanske man inte heller kan argumentera för att det är ett investmentbolag utan mer av ett private equity Ja exakt. exakt. Och just Ratos de kallade ju sig själva för private equity-bolag länge. Nu vet jag inte om de kallar sig investeringsbolag eller något, någonting liknande. Ah, okay. men, men det finns ju massor av olika eh, varianter på det där. Och ja. sen många har ju en mix också, som Investor som har Mölnlycke liksom som är en jättestor pjäs men som ligger som, som onoterat innehav. Ja. Men det vad det jag noterar är att det är ganska svårt att få ett bra värde på onoterade. Ja. Men Det är ju en sån återkommande grej i Investor. Vad är faktiskt möjligt värt? För har du en noterad tillgång, ja, då är det lätt att få fram substansen. Du vet ju var den handlas på börsen. Det ja. ja. gör det hela tiden. Ja. Men onoterade, ja, då behöver man ju välja mellan. Okej, okay, ska vi ta upp till bokfört värde? Då blir det väldigt litet. Eller ska vi ta upp något till något form av marknadsvärde jämfört mot konkurrenter? Ja. ja, då blir det kanske lite egen uppskattning ja, visst. från bolagens sida. Ja, visst. En del kanske vill argumentera för att Investor eh, har varit lite väl optimistiska i sin värdering av Mölnlycke. Ja, ja visst. Och därför kanske varför marknaden handlar till en bra rabatt. Ja. för att man är lite osäker på, den, på det värdet. Ja. Ja, men det skulle jag kunna förklara en del av jag, jag, jag den bara, så rabatten Det är bra tror jag som investerare i investmentbolag att ha med sig att när det är onoterade. Eh, substansvärdet är ju lite mer osäkert. Ja. Men det kan ju vara värt det i form av att det är mindre bolag, högre tillväxtmöjlighet och eh, kanske kommer åt andra typer av bolag som inte är börsnoterade. Ja, ja exakt. Ja, men det, där börjar det ju bli lite mer vad ska man säga, otransparent. Liksom. Ja. Och på något sätt är det det fina. Om man köper bolag som har bara noterade av, då vet man att man får en substansrabatt. Det räcker ju att titta på Berkshire Hathaway så har de liksom en stor del av sin portfölj som är onoterat. Och då måste man också göra sin hemläxa och fundera på vad de faktiskt ja. är värda. Vostok New Ventures som du nämnde, de har ju de har väl bara onoterade ja. eh, och då, då är det samma sak där. Liksom vad vad är de här digitala satsningarna i Östeuropa och Ryssland egentligen värda? Det, det är jättesvårt att, att veta såklart. Det, för mig är det ju väldigt oklart att ja. veta och ja. framförallt när det, det blir någon liksom form av politisk risk när det är, ja, de visst. områdena. Ja. Jag personligen hanterar det genom att ha mindre positioner i de typerna ja, ja, men Det låter rimligt och dessutom får man ju rätt stor rabatt i den. Ja. Så, så Då har man liksom lite kudde på något sätt där. Ja, eller, men man får inte heller lura sig och tro att det är en stor kudde och att det inte är någon risk i det. Utan... Nej, nej, tvärtom förmodligen, när man, ja. när man är på öst-europeiska marknaden. Det kan ju finnas en, finnas en anledning till att det är en rabatt. Ja, ja definitivt. För att priset har gått ner och ja. det är en osäkerhet. Ja, verkligen. Ja, men vill man för, på något sätt, Svara på frågan så, så vill man vara på den säkra sidan så är det egentligen bättre att gå på de som har noterade tillgångar för då vet man mm. vad man köper att man faktiskt får en rabatt. Då. Samtidigt man kanske missar de här tågen som, som kan bli jättebra, ja. om man, om man, som ofta säkert kommer i de onoterade innehaven. Jag tycker Kinnevik är ett bra exempel på ett bolag som har en, en väldigt bra mix. De har ju liksom telekomoperatörer som har Alltså typ av bolag som har väldigt naturliga kassaflöden. Mm. Uh, och Så kan man använda dem för att investera i små onoterade bolag. Och Vissa av de här små fröna kan växa till så blir jättestora, som Salando till exempel har, har blivit. Så Där har man på något sätt en ganska schysst uh, balans. Liksom. Stora noterade innehav med bra kassaflöden som man skjuter in i små onoterade innehav som kan växa till sig ja. och förhoppningsvis blir de här stora gillande bolagen. Då. Än en, en gång, smart förvaltning. De är duktiga förvaltare. Verkligen. De som sitter bakom de här investmentbolagen. Ja, verkligen. Och det är lätt att ta rygg på dem. Exakt. Det är bara att köpa aktier. Ja. Men du Marcus, om vi ska börja runda av lite. Och En given fråga i det här sammanhanget blir ju då. Vad är favoritinvestmentbolaget? Ja, men jag får ändå faktiskt svara Investor på den. För jag tycker, ska man bara välja en enda aktie så skulle jag välja Investor. Många tycker säkert att det är ett lite tråkigt val. Och så här. Du är inte ja. ensam om att säga det. Nej. men, då är det men jag det... Tycker man, man får liksom alla ingredienser. Där. Ja. Jag, jag pratar om de här tre olika delarna. Man vill ha en låg förvaltningskostnad. Där får man typ 0,1 procent. Man vill ha en schysst portfölj med bra riskspridning. Ja. Det får man. Man får liksom lite läkemedelsbolag med AstraZeneca, verkstad, ABB, Atlas och så vidare. Um, ja, och, och en massa, massa andra exponeringar. Lite noterat, lite onoterat. Ja. Och sen den tredje delen, rabatten, som, som man får över 20%. Så Jag tycker man får, liksom, man får lite av alla delar som, man, som jag i alla fall letar efter när man ska investera i investmentbolag. Ja. Så Investor får, får bli favoriten helt enkelt. Jag bara tänker alla som sa det här om H&M. en aktie man alltid skulle stoppa i, i pensionsportföljen. Ja. Det var H&M. Ja. Nu är det många som säger Investor. Ja, men, ja, om men är om man är ett ska... bolag och Investor är liksom 25 bolag. Exakt. Minst. Ja. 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 Förnyar sig. Ja verkligen, man får en helt annan, helt annan riskspridning. Alltså, 20-25 bolag som i portfölj. Det är, liksom, det är ju som en fond i princip. Ja. Jag, jag ger mig. Jag ger mig. Absolut. Du får behålla den som Tack. favorit. Tack. Den får ligga kvar i din portfölj också. då. Ja, Det får du göra. Ja, bra. De, om jag skulle välja ett favoritinvesteringsbolag och då kommer jag inte välja Investor, för det vore tråkigt i sammanhanget. Ja, men Då får jag ändå välja Svolder. Vi har pratat lite om det. Jag äger ju Svolder men, och har gjort det lite till och från. Men det är ett bra sätt att få tillgång till mindre bolag. Mm. Alltså småbolagsindexfond mer eller mindre. Den är lite dyrare, men det är ju i de mindre bolagen den högre tillväxten. Mm. Så man behöver vara medveten om att det är en högre risk i det där. Ja. Investor är mycket mer stabilt. Förmodligen en större sannolikhet av att liksom finnas kvar över en längre, längre tid. Men jag tycker att Svolder är lite spännande i form av att det är mindre bolag. Mm. Ja, jag, jag håller med. Det, det är ett riktigt schysst ja. alternativ för småbolag. De flesta investmentbolagen är ju trevliga. De flesta är bra. Ja. Flesta är bra. Var kommer <laughs> ditt intresse ifrån från början? Varför, varför hamnar du så mycket i investmentbolagsintresset? Äh... Ja, det är en jättebra fråga. För mig så dels är alla de här argumenten vi har haft nu, eh, men det är någonstans också en skön trygghet i att jag vet att de är träffsäkra historiskt. Mm. Eh, Personligen har jag ju en lite av en utsatt position i form av att man är lite semi-offentlig. Många vill gärna veta vad man investerar i. Man kan följa mig på Sharewill. Eh, skulle jag ha massa obskyra småbolag som en del rusar och en del tokkraschar. Då kommer man vara väldigt... Behöver man konstant liksom ifrågasätta och motivera det där. Mm. Och, det, det kanske är 5000 som följer min portfölj nu på Sharewill. Jag vill inte riskera heller att någon sån ska få liksom dålig avkastning för att man har följt mig. Mm. Därför kan jag också med en trygghet äga investmentbolag. Det och, och det ger en trygghet för mig personligen i min privatekonomi. Mm. För jag vet att de är duktiga på att leverera. Mm. Uh, så jag faller tillbaka på den enkelheten. Jag, jag är inte smartare än någon annan, utan mm. jag äger hellre de som är smartare än mig. Mm. Ja, det låter och superklokt. Ja. Då är investmentbolagen ett ganska bra val. Ja, ja men verkligen. Det är faktiskt oftare så. Det var nog också lite idén till att jag valde att skriva den här boken. Syskon och liksom kompisar frågar ofta så här vad man ska köpa för aktier. Och det är svårt att droppa liksom ett bolagsnamn för då kommer de inte få någon riskspridning och så vidare. Men investmentbolag liksom det kan man på något sätt rekommendera som en långsiktig placering och vara ganska trygg med det. Ja, och Investor har gjort det i hundra år. De finns förmodligen kvar om hundra år. Mm. Jag tror att du skriver det även i boken. Mm. Ja, visst. Ja. sen visst. Sen kanske vi få äta upp det där om hundra år. får man ja. se hur man lever. Ja, exakt. Men Tror du Ja, men det tror jag nog. <laughs> Med dagens teknologi och Det Ja, ja, ja. Det löser vi. <laughs> ja, så det, är därför man, det är bra om man börjar spara tidigt, så hinner det ackumulera sig ja. under de där hundra åren. Ja. Ja. Men Marcus, jag tror att uh, där någonstans har vi rätt ut det mesta kring investmentbolag. Det stort sånär. tack för att du kunde gästa mig här i Sparpodden. Stort tack för att du har skrivit boken. Jag själv, även som frälst investmentbolagsnörd, tyckte att det var en bra, bra bok. Bra sammansättning. Perfekt julklapp kanske till någon nu då som behöver komma igång med sparandet och investeringarna. Då är ju investmentbolagen bra början. Yes. Jag kan, Jag kan bara skriva under på allting där. Härligt att höra. Du, stort, stort tack för att du fick komma hit. Super, och sen, sen får vi väl se om det blir en uppföljning då. Ja, men exakt. exakt. Jag får gå hem till grottan och börja skissa vidare helt enkelt. Ja. Ha. Och, äh, det här har varit lite kul också att få... För det finns, vi har inte så galet många lag. Så jag tror att vi skickar med till lyssnarna. Vilka är era favoritinvestmentbolag? Få gärna igång diskussionerna lite. Mm, det låter spännande. i, i kommentarsfälten uh, till, där du lyssnar på det här eller under uh, hashtag Sparpodden. Eller så kan man ju plinga dig på Twitter. Ja, absolut. Under uh, vad har du för... att där på. Snyggt. Yes. Du Marcus. Uh, Tack för det här. Ja, Och så tror jag att vi önskar oss båda lycka till med investmentbolagsinvesteringarna. Det gör vi. Lycka till. Och tack till er som har lyssnat. Tack så mycket.